Vi går över till det som ligger framför oss nu som är så gott, nämligen choklad. Men det är en sån här 70% stark choklad. Så är det också bra för immunförsvaret. Ja. Och nu stod det om en studie som jag måste testa på dig, om att man testar det här i Sverige på gamla människor som får det här innan de går och lägger sig i choklad. Och de sover då mycket bättre och inte oroliga. Mm. Och man tar bort då sömnmedel och piller av olika slag. Det man använder och tanken bakom det är ju att man använder dels chokladen som man vet har en lugnande effekt. Det har man vetat länge. Man vet inte exakt hur det fungerar. Man börjar få en hum om det. Och sen använder man även mjölk som också innehåller ett ämne som gör att ett ämne, aminosyra tryptofan, faktiskt går in. Och det vet man, som förbättrar serotonin. Det är en sån här gammal varmmjölk. Lägger man till choklad så får man lite dubbeleffekt. Mm. Så det är en bra vad idé. Vad är det nu i choklad? Alltså vi har ju också, vi ska säga att det är inte den här mjölkchokladen som är mer som godis, utan det här är 70%. Ja, det man vet i studier om man säger så, det är ju att det ska vara över 60%. Mm. Bra kakao så att säga, och troligtvis mest 70%. Och så vet man i studiet att man ska nog stoppa i sig kanske per dag en 30-40 gram. Och att alltid göra det, 30-40 gram. Ja. Mm. Vad händer då? Det är antioxidanter som jag pratar så mycket om, eftersom vi har tagit fram andra här. Man har ju länge vetat om det, men man har inte känt till exakt effekterna. Men nu vet man lite bättre, och det vet man att det är antioxidanter i form av något som heter flavonoider som finns. Mm. Rikligt av, till och med mer än som man annars vet antioxidantrika frukt. Och så jämför man torrvikt, frukt och choklad så innehåller det faktiskt många gånger fler. Vad är det bra för då? Det är bra för, och specifikt bra just den här flavoniden som finns i choklad, mot antiinflammatorisk effekt. Mm. Och det finns ju med i väldigt många sjukdomar. Och då har vi ju lärt oss nu att det kan ju vara allt från cancer till väldigt svåra sjukdomar som är inflammatoriska. Hjärt-kärlsjukdomar är det man har hittat mest på. Man har faktiskt 10 000-tals människor man har tittat på i stora studier. Och 2011-2012 var då det började få ett genombrott och man hittar och såg verkligen tydligt att en tredjedel bara genom att äta och den, alltså det här regelbundna intaget jämfört med det som inte minskade hjärtinfarkter och stroke. Det är otroliga effekter. Och det är ganska trevligt istället för att äta tabletter. Ja, det är ju faktiskt en positiv grej. Sen har det även bra för humöret. Och det är en annan effekt, men det är egentligen samma baseffekt troligtvis. För man vet nu mer och mer att i hjärnan så har antioxidanter väldigt viktig effekt, och då producerar man bättre med det här serotonin som har med humöret med. Minnet verkar kunna förbättras. Allt det här är ju naturligtvis i mild omfattning, så det är ju inte en sån där jättepang. Man får då äta det här regelbundet 30-40 gram om dagen. Ja. Och spännande som är också, som man har kommit funnit också nu senare, det är att det visar sig att det har en effekt på socker, blodsocker och insulinet, så man blir smalare om man äter det här, trots att man äter lika och till och med kanske lite mera. Och det är intressant, för här visar man att kvaliteten på det man äter är minst lika viktigt också som vilka kalorier man har. Ska vara bra choklad, och även uttaget alla. Så det här är ett bra exempel på att kvalitet. Men du, om vi är lite snabbt här innan vi slutar ta fram, varför tog du med såna här saker? Bönor? Jo. Det här som jag kommer ofta tillbaka till, det här synergieffekten, man kombinerar saker. Mm. Det här är ett utmärkt exempel. Det är inte helt enkelt att ta upp de här flavoniderna från det här alla gånger. Men om man tillför lök, bönor, bra fibrer, så kallade prebiotika som stimulerar tarmfloran som jag pratade om förut. Den berömda tarmfloran. Då förändrar man de här flavoniderna från lite större, de äter lite grann och förändrar de här, så de blir lite mindre och tas upp mycket lättare, så det blir mångfald bättre. Och det har man visat nu i studier, om man äter ihop choklad med bra fibrer som lök. Vitlök är utmärkt till exempel, och det där, och lite grann. Det låter som en ganska god måltid. Ja, faktiskt. Det är utmärkt. Man kan avsluta en måltid med lite sån här mörk lök, bönor, vitlök, fibrer typ havregryn, och då får chokladen en ännu större effekt. Du, det var bra grejer. Man kan gå in och se det här igen om man inte hängde med här.